Det går inte här in. Ja, ja, men där går. Du kan nog med den ner alltså. Men nu ser ni. Ja, men vad fan, det är ju oddsen. Det är svårt. Det är ingen teknik. Ja. Ja, tre framåt. Vad sa du, Jocke? Jag har full fyrhjulsteknik. Ja, men vi kan inte prata där nere. Kolla om du fick en bild nu. Och han... Japp. Där ska vi in. Backa in. Jajamän. Jajamän. Den så bryr du över. Backa in. Vi är på backa in. Och så kom jag spänd. Det är bara backa tills du kommer åt. Ja, det är lugnt. Och sen klättra ner. Sen klättra ner. Jag tyckte min väska var tung. Oh, get the... Oh. Jag ska bara ta på mig. Va? Jag ska bara ta på mig väska. Jag ska komma ihåg era telefoner. Lägg dem i framfacket för väskan. Annars... Man, Kör vi.
långsam. Det är nog fan för kabel, va? Ventilationsrör.